Klockan 17.14 inkommer ett samtal till SOS från en ung man i 18-årsåldern. Han säger direkt att han har mördat två personer. Han befinner sig på Malmö Latin och säger att polisen gärna får komma och hämta honom så snabbt de kan. Han gömmer sig på tredje våningen i skolan och inne på en av toaletterna. Han berättar att de två mördade personerna ligger på samma våning. En precis utanför toaletten och en i ett av klassrummen. Han berättar att han har en yxa och en kniv som han använder på offren som han har lagt från sig i toaletten. En polispatrull kopplas in i samtalet och frågar bland annat varför han har gjort detta. Han svarar lugnt och sansat att han är ett utkast och inte passar in i samhället. En bit in i samtalet klickar det. Samtidigt befinner sig en kvinnlig polis och hennes kollega i närheten av skolan när ledningscentralen ropar ut ärendet på radion. De är framme snabbt utanför Latin och två andra patruller anländer samtidigt. De går in i skolan med dragna vapen och jobbar sig uppåt. När de kommer upp till våning 3 så ser de till höger en kropp på golvet i massor av blod. De tar sig fram till kroppen och det är en kvinna som ligger på mage. Kvinnans skador är så pass kraftiga att de bara tittar puls, konstaterar att det inte finns någon och gick vidare för att leta efter gärningsmannen och det andra offret. De har bara hunnit vara vid kvinnan i några sekunder när en toalettdörr öppnas precis bredvid. En mörklädd, lång, ung man med keps och luva kommer ut. De hinner tänka att det är något som inte stämmer. Varför sitter han där i toaletten precis bredvid kvinnan som är täckt i blod? Det finns även massa prylar i toaletten. Mannen hinner ta ett steg mot dem och titta på dem. Han ger ett väldigt lugnt intryck och polisen känner direkt att det är något som inte stämmer. Han är för lugn, sett till omständigheterna, och kan inte vara en rädd elev som gömmer sig. De har svårt att ta in att det är gärningsmannen först och i samma sekund frågar en av kollegorna vad han heter och han svarar Fabian. Och de känner igen namnet som ledningscentralen ropat ut att gärningsmannen som ringt in heter. Kollegan drar vapen och skriker att han ska lägga sig ner medan den kvinnliga kollegan tar tag i honom och lägger ner honom på golvet och sätter handfängsel på honom. Hon frågar honom om det finns fler skadade och han svarar att det finns en till inne i klassrummet. Polisen tar sig dit och anträffar där en till svårt skadad kvinna. De tar Fabian bort från platsen och de uppfattar Fabian som pratsugen. Han berättar på väg bort att alla vapen ligger i toaletten, att han inte passar in i samhället och om han haft en pistol hade han tagit sitt liv. Han hade också testat masken han använde vid morden innan på toaletten och tagit bild på sig själv. Han berättar också att han valde offren slumpmässigt. Samtliga poliser som har med Fabian att göra beskriver honom som formell, känslokall och lugn genom allting. Polisen tar in honom till arresten och fotar av honom och tar bland annat hans kläder för DNA-analys och mobiltelefon i beslag för att gå sig igenom. En annan patrull tar sig till hans bostad och informerar föräldrarna om vad som har hänt. Pappan blir chockad över det som inträffat och beskrivs sitta med huvudet mot bordet flera gånger under samtalet med polisen och var svår att få kontakt med. Systern berättar för polisen om hur Fabian blivit personligt förändrad under gymnasiet och han pratade mycket om rasism och pride och incelkultur och att män är svaga om de visar känslor. Pappan berättar att Fabian sedan sjunde klass har varit väldigt spänd av sig och att han har uppmanat Fabian ofta att försöka slappna av när han har varit bland vänner och familj där han ska vara trygg. Patrik tror att Fabian var spänd eftersom att han hade så höga krav på sig själv. Patrik uppgav att han såg att Fabian var spänd genom att han drog upp axlarna och såg allmänt spänd ut. Och Patrik kopplade det till att han var försvarsbenägen, inte rent fysiskt men när det kom in på ämnen som gällde honom och hans känslor. För Patrik handlade mycket om traumat kring Fabians mammas död. Patrik har sagt till Fabian att han kanske borde gå och prata med någon så han inte gör sig själv så ensam. Och Fabian började nästan gråta när de pratade om mammas bortgång och han var aldrig riktigt villig att prata om det. Fabian var i övrigt generös mot sin familj, men det enda han inte var generös med var bitar av sitt känsloliv. Om Fabian någonsin pratade om sitt känsloliv så var det med Patrik och att det i så fall kom fram efter långa diskussioner om annat. Det Fabian då uttryckte var att han såg på sig själv som att han tidigare hade varit utsatt och svag.
Fabian hade det svårt i lågstadiet och i mellanstadiet. Men på högstadiet fick han lite vänner och blev bjuden på kalas för första gången. Fabian uttryckte att han nu inför gymnasiet ville bli fysiskt stark eftersom att han tidigare hade varit svag. Polisen går efter samtalet vidare och kollar igenom Fabians rum. Det ser hyfsat ut som ett vanligt pojkrum och man kan se ritningar också med mörka teman på skrivbordet. Det liknar muskulösa monster, något som han även ritat på sina bildlektioner och även till skolarbeten. Och som är någonting lärare tidigare flaggat för familjen ser oroväckande ut. En annan patrull tar sig samtidigt till sjukhuset för att ta plaggen som de två kvinnliga lärarna haft på sig när de mördats. Dessa skickas på DNA-analys och det gör även Fabians kläder. Man går vidare och gör en rättsmedicinsk undersökning på de två kvinnorna Victoria och Saras kroppar. Jag kommer inte gå in på allt för mycket detaljer, men det är en mycket svår läsning. Det beskrivs som kraftiga skador på huvud och hals på Victoria som är orsakat av kombinerat skarpkantat och trubbigt föremål, typ som upprepade slag med en yxa. Det är omfattande frakturer i Victorias ansikte och skalle och även söndertrasning av hennes vänstra öga. Det var även en skada vid buken orsakad av en kniv som Fabian också beskrivit det till polisen på väg från brottsplatsen. Och samma typ av skador upptäcktes på Sara också. DNA-analysen kommer tillbaka efter ett tag och blod från både Victoria och Sara återfinns på yxan som hittades inne på toaletten Fabian gömde sig i efteråt. DNA kommer tillbaka på Victoria och Fabian på kniven han högg in i buken med och blodstänk in i klassrummet hittade man Saras DNA. Så i utredningsväg så börjar man närma sig slutskedet. Man håller flertalet förhör och går igenom övervakningsfilmer, tar DNA-analyser och bland det sista man gör är att gå igenom Fabians mobiltelefon och dator för att få en förståelse för personen Fabian. Och det är föga förvånande vad man hittar. Flertalet sökningar i webbhistorik är på skolskjutningar, massmördare och andra liknande grejer. För att exemplifiera kan man ta den 20 mars 2022, dagen innan attacken. Då sker dessa sökningar. Och det är uteslutande på seriemördare, skolskjutare och terrordåd. Det är terrordåd i Istanbul, på flygplatser, det är skjutningen på festivalen i Las Vegas 2017, det är massakrer och skjutningen i Columbine, terrordåd i Nice med grafiska bilder på efterspelet och så vidare och så vidare. Det är tusentals sökningar. Och utöver detta så finns det en inspelad film från dagen innan. Det är ett videomeddelande på nästan 7 minuter där Fabian inleder med att berätta att det är antagligen hans sista meddelande. Han vill i förebyggande syfte förbereda oss på att inom loppet av några dagar åtminstone kommer minst 2 personer vara döda och att han inte kan komma att kontrollera sina impulser. Ett litet utdrag från detta meddelande. Vad är det som gör att jag tänk? Vad är det? Vad är det som har gjort att allt har kulminerat i det här? Vad är det som har gjort att jag vill ta det här initiativet? Ja, det finns många aspekter som spelar roll. Om man kollar statistiken, andelen ensamma unga vita män, så har det ökat med en bastant mängd på senaste. Det finns många faktorer som spelar roll i det. Ja, det moderna samhället, sekularismen, att vi slår ner på traditioner. Det leder ju till att det är väldigt svårt att hitta en konkret vägriktning i livet. Vilket i sig gör det svårare att orientera sig ordentligt. Och en människa som inte kan orientera sig mot någonting får väldigt, väldigt, väldigt svårt att kontrollera sina impulser. De kan färdas var som helst. Man tappar självinsikt, självförtroende, vilket såklart gör det väldigt svårt att interagera med människor i sociala situationer. Speciellt om de kanske säger någonting man är i grunden inte känner sig bekväm i. Eller någonting man hävdar står över en själv. Och därav har vi även uttrycket att en människa som har dålig självinsikt måste slå ner på andra. De som är fysiskt vekare eller vekare överlag. För att det får han, eller ja, i de flesta fall att det får han att må bättre. Sammanfattningsvis, för att göra en tidslinje för vad som har hänt och för den här återgivningen får jag varna för känsliga lyssnare. Fabian går in på högra toaletten på 3:e våningen och stannar i cirka 13 minuter.
Under tiden på toaletten tar Fabian en bild på sig själv och den är funnen i mobiltelefonen som han tog i beslag från honom och bilden tas klockan 14.08, 3 timmar innan morden. Cirka klockan 15.50 börjar en kriminologiföreläsning som slutar cirka 16.50 och enligt uppgift i förhör och både Fabian och hans skolkamrat är närvarande. Efteråt går Fabian upp för vänstra trappan till plan 3 klockan 16.56, 20 minuter innan han ringer polisen. Fabian går in på den högra toaletten på tredje våningen och stannar där i cirka 13 minuter, fram till runt 17.09. Och strax efter försöker en person öppna den högra toalettdörren som stängs snabbt. Personen går sedan in på den vänstra toaletten och stannar där i cirka 4 minuter. Och här vill jag varna känsliga lyssnare. Klockan 17.09 syns målsägande Victoria komma in i bild och gå in på den vänstra toaletten. 30 sekunder senare syns Fabian kliva ut ur den högra toaletten han uppehållit sig i. Han har en långärmad tröja på sig med luvan uppe och ser ut att ha en keps under luvan, mörka byxor, mörka skor och ser ut att ha ett blått föremål hängande från huvudet som ser ut att likna en sjal. Vid midjan syns även något rött föremål. Fabian syns stå utanför den vänstra toaletten som Victoria gått in på. Och Fabian syns ta sig runt midjan med båda händerna upprepade gånger under tiden han väntar utanför toalettdörren. Och klockan 17.10, 29 sekunder in, öppnar Victoria toalettdörren. Och Fabian syns ta ett kliv framåt dörren och ta tag i den som nu står öppen. Victoria syns kliva ut ur toaletten och dörren till toaletten stängs igen. Klockan 17.10, 37 sekunder in, syns Fabian dra ut någonting med sin högra hand från sin vänstra sida i höjd med hans midja. Därefter tar Fabian ett kliv fram emot Victoria och ser ut att göra ett hugg/stickrörelse med sin högra hand mot Victorias magparti. Victoria faller till golvet och Victoria sitter/ligger med ryggen mot den vänstra toalettdörren och Victoria syns sparka mot Fabian medan hon ligger på golvet. Fabian tar ett kliv tillbaka och ser ut att lägga tillbaka någonting på vänster sida av hans höft och därefter tar Fabian fram en yxa. Några sekunder senare tar han kliv fram emot Victoria igen och slår upprepade slag, 10 stycken, med yxan på Victoria. Slagen ser ut att träffa huvud, kropp och ben. Victoria ligger på rygg och syns försöka sparka Fabian med sina fötter upprepade gånger. Ett svart föremål syns hamna på marken under händelseförloppet och det föremålet ligger bredvid Victoria. Fabian syns därefter backa från Victoria, ungefär 1-2 meter, och Victoria ligger fortsatt på rygg och rör på sig. Fabian går tillbaka mot Victoria och slår ytterligare 8 slag som ser ut att träffa Victorias huvud. Och Victoria ligger nu helt still på rygg. Några sekunder senare syns dörren till klassrummet öppnas och stängas. Fabian vänder sig sedan om och går ner i korridoren i riktning mot en person som syns i en annan kamera. Och Fabian försvinner ur bild och det är förmodligen här han tar livet av Sara. Ungefär 40 sekunder senare syns Victoria röra sina ben och därefter sina armar. Victoria försöker sätta sig upp med överkroppen och på golvet där Victoria haft sitt huvud syns blod. En minut senare syns Fabian komma in i bild igen och gå emot Victoria. Fabian syns slå ytterligare ett slag med yxan mot Victorias huvud och efter detta slag syns ingen rörelse från Victoria. Fabian slår ytterligare 6 slag mot Victorias bakhuvud och vid dessa slag ligger Victoria på mage. Och därefter går Fabian ifrån Victoria med yxan i sin vänstra hand och Fabian går förbi toaletterna i korridoren och går ut i trapphuset. Ringer han polisen som kommer till platsen och kommer att ta honom. I förhör så erkänner Fabian omgående brottet mord i 2 fall och nu är det bara frågan om domen renderar i ett långt fängelsestraff eller om han bedöms lida av en sådan psykisk störning att han döms till rätt psykiatrisk vård. Det finns inga riktiga ord som kan klä en sån här tragedi så det är inte sån idé att jag försöker. Ta hand om er där ute, in i kommentarsfältet, skriv vad ni tycker och tänker. Hoppas ni tyckte om den här videon så ses vi nästa.